på det sammans och välkomna till dagens video. Jag har lite solsting och jag har lite kaos i hy. Och jag är ute i solen hela dagen. Och vi slår ungt hår lite lockigt från att bara till sjön. Inte mitt bästa skick kanske. Men jag ska alldeles strax iväg till gymmet. Och tänka att när jag går på löpbandet vill jag redigera en video. Och därför ska jag spela in en video nu som jag kan redigera. Det här kommer vara en väldigt liksom speciell och nischad video. Så jag förväntar mig inte att jag kommer få jättemycket visningar på den här kanske. Eller att jag får mycket visningar nu, för att jag kommer lägga upp den här lite, fick jag lite tid, jag började lägga upp den här för en månad sedan. Men ja, i dagens video är det mina bästa tips inför studenten. Oj, hello, känner du? Jag tog studenten den 5 juni 2019, så att det är ja, lite mer än ett år sedan. Och jag lärde mig, alltså inför studenten så hade man så här mycket, okej, hur mycket ska jag dricka där, hur mycket, nu okej, det vill säga bara disclaimer. Studenten handlar inte bara om alkohol, alltså det vill jag verkligen vara tydlig med att säga. Man har inte någon press på sig att man ens behöver dricka då, alltså inget sånt. Men jag drack alkohol på studenten. Jag kommer, alltså alla tips handlar verkligen inte om alkohol. Men ifall ni känner att ni inte vill eller kan eller behöver eller vad som helst, alltså typ det ingen roll, dricka på studenten, gör inte det. Alltså gör det som känns bäst för er, alltså självklart. Men jag kommer ge några alkoholrelaterade tips till dem som vill, för att jag själv ville och jag själv gjorde det. Men ja. Impotent. Och så var det, alltså jag tänkte såhär, ska man ha simglasögon på flaket, alltså hur är det, lalala. Så jag har förstått att det är lite olika studenter beroende på att man bor i Sverige. Alltså i vissa småstäder åker man ju flak hela natten lång och då har man på sig fina kläder på flaket. Alltså jag tog studenten i Stockholm, så att vi åkte bara flaket typ en halvtimme. Eller alltså vi skulle åka typ 45 minuter, vi åkte typ en halvtimme. Jag var pissfull på flaket, så det har min syn inte jättemycket. Lite mer kommer jag till det sen. Men ja, jag kommer ge mig bästa tips i alla fall. Och grejer som jag själv hade velat höra inför studenten. Så att den här videon är liksom, skulle inte passa bättre om 01 när jag hörde den här för en månad sedan, absolut. Men då får väl 02 när jag hör det nästa år liksom. Det kan vara bra om sådana här videor finns på YouTube i alla fall. Så jag kan i alla fall försöka ge mina bästa tips till de som tar studenten. Tips nummer ett. Och det här är, först tips är ett alkoholtips då. Men det här, det är ingen kronologisk ordning eller någonting. Nummer ett. Bli lullig på frukosten, men hinn ta alla bilder först. Och nästa tips är att fota allt. Alltså så mycket. För fota allt. Men som det gäller, alltså det gäller även på midsommar eller vilken fest du än ska, om du ska dricka på den. Så rekommenderar jag ju alltid att ta bilderna först innan ögonen börjar svaja liksom. Och innan du ens tappar fokus på hur du själv ser bra ut på bild. Alltså jag har ju en väldigt tydlig bild av exakt hur jag ska se ut för att bli bra och nöjd med en bild liksom. Så jag kan ta alla bilder. Jag kan prata lite mer känna om så här, vad jag drack och när jag drack det under dagen. Om det kanske är kul att höra så jag kan jämföra med. Men jag kommer ihåg det fortfarande. Men bli lite lullig och glad på frukosten. Men hinna ta alla bilder först liksom. Och fota så jävla mycket under hela dagen. Alltså tips nummer tre är liksom, använd inte telefonen förutom när du fotar. Alltså så gör jag i alla fall. Alltså jag njöt av hela dagen. Jag gick inte in och kollade på några snaps stories eller på några insta stories eller någonting. Alltså jag kunde svara på om någon hörde av sig till mig liksom på snap och jag behövde svara liksom. Jag la upp några stories också under dagen, alltså på snap, inte på instagram, för det tycker jag kräver lite mer typ fokus för på instagram. Det gjorde jag absolut, men annars höll jag inte på telefonen nu. Mitt kamerabatteri blinkade rätt på att det är lite stressigt för att jag är rädd att kameran ska dö. Men jag får bara hitta typ på ett video liksom. Men annars, använd inte telefonen utan så här, vet du, verkligen njut av dagen. För att den går så jävla fort och den händer bara en gång i livet tyvärr. Så att karpa fucking videon hela dagen. Håll inte på med telefonen, det kommer du bara ångra sen liksom. Och om du inte har någonting att göra just den sekund, vilket jag antar att du inte har, för att hela dagen är liksom fullspäckad. Men om du inte har någonting att göra, så använd, bara sitta och njut av att du är där med din klass och det här är studenten och solen skiner förhoppningsvis. Alltså bara försök njuta av de här små sakerna liksom. Tips nummer fyra. Ja, och där står det. Jag svarar inte på några snaps, lalala. Ja, exakt. Tips nummer fem. Det gäller lite om man ska med sig, om man ska filma på studenten. Jag vloggade på studenten, jag kan länka den vid den här upp. Men det är bara spisbatteri, jag kommer bli för stressad att den står och blinkar liksom. Vänta, en sekund. Okej, så nu är vi tillbaka med ett fulladdat batteri alltså. Jo just det, om man har kameran på studenten. Jag vloggade obviously, eller det kanske inte är självklart. Men jag filmade av de skälen liksom också för mycket minneskull och lalala. Så jag hade med mig kameran som jag har filmat med just nu. Alltså en Canon G7X, det är liksom den vanligaste kameran som varenda youtuber har. Alltså den här. En kompakt kamera liksom. Och den vloggade jag med hela dagen. Och sen så, jag kan bara snabbt dra själva dagsschemat. Vi var på studentfrukost. Sen så gick vi till skolan. Sen på skolan så hade vi lite så här häng med klassen. Och liksom lite så här farväl till lärarna. Och vi kollade på mina, varje år släppte jag en video som var från hela året. Som var så 3 minuter lång typ.
Med så musik i bakgrunden och klipp, och de kollade vi på, och alltså sådana där grejer. Pippa sin betyg tror jag också till och med. Och sen så gick vi ner och käkade lunch i skolan. Sen så skulle vi gå till aulan och hon har avslutning liksom rektorn och han delade ett passpris och sådär. Sen så fick vi gå upp på så här balkongen typ, så klassvis där. Och vi vann poängtävling i min klass, så vi fick springa ut först, så vi stod kom först där. Och vid det här laget, här hade jag bytt kamera till min Canon Legri, alltså en sån här liten som har fisheye. Så den hade jag bara på balkongen. Och sen så sprang vi ner, och sen sprang vi ut. Hade utspringet, hoppade där. Då jag filmade utspringet med den lilla Canon Legri som har fisheye. Och det är det jag ska säga, att så här, ska du springa ut, så rekommenderar jag att ha en fisheye kamera. För att jag vill absolut inte riskera att jag liksom missar mitt utspring liksom rent mentalt. För att jag håller på att fokusera på vilken vinkel är bra här. Och blir det här dubbelhaka, eller blir det här bra en thumbnail, eller blir det här här. Nej. Har du en fisheye kamera, alltså är sannolikheten väldigt mycket högre, eller lägre eller vad heter, att du liksom får en bra vinkel. För att du får med så jävla mycket mer än vad du får med den här kameran. Och jag släppte liksom den lite. Och sen så när jag var, hoppas springer man sig fram. Sen gick vi upp på typ en scen och hoppade på scenen. Då fokuserade jag lite mer på så här att få upp kameran lite. Men annars så bara fokuserade jag inte på det. Och sen gick man till familj. Tog massa härliga bilder. Sen så gick vi in och bytte om till liksom fula kläder. Och sen så, vid det här laget så försvann min familj. Så jag hade liksom tre påsar med, jag hade min studentkläder, jag hade en polaroidkamera, jag hade min här kameran, jag hade en legren, jag hade min telefon och massa saker liksom, mina skor och lalla. Men jag hade ingen att ge dem till, jag kunde inte lämna dem i skåpet heller. De, skåpet försvinner ju liksom. Så jag bara, fan, de bara, ta med grejerna på flaket. Jag bara, hur är du dum i huvudet? Alltså, det var ju öl överallt. De bara, vi är uppe, samma sak, bort en pytteliten bit, så ska jag kasta upp det från flaket. Så vi åkte upp med bilen, alltså själva flakbilen. Och jag hade, ska jag säga vad jag hade på mig? Jag hade på mig spring cykelbyxor. Och så hade jag på mig en Sverige t-shirt. Och så hade jag på mig så här OMA sneakers som jag inte brydde mig om, som jag inte skulle slänga. Och sen så hade jag jättefula glasögon som jag inte brydde mig om. Alltså inte så simla så, alltså solglasögon som var så här från Postnord, alltså så här sponsor, eller så du vet, riktiga skitglasögon. Och så åkte vi upp med flakbilen, så jag tog upp uppförsbacke. Och så kom min brorsa och jag började redan bli full, för alltså vid det här laget hade jag jättemycket på flaket. Så då kastade jag ut påsarna liksom till min brorsa som står ute. Så de bara flyr till min kameratelefon och allting som sagt. Som tur var så händer ingenting med den nya kameran, vilket är helt sjukt. Men jag kastade liksom bort dem från flaket, alltså ganska långt. Vad skulle jag säga med det här? Jo just det, jag hade, och sen på flaket hade jag inte med mig några värdesaker överhuvudtaget. Utan jag hade liksom legerna när jag sprang ut. Och det vill säga då att om du ska springa ut och vill filma det, så ta en fisheye i kameran så du inte behöver lägga fokus på att hålla kameran bra när du springer ut. För att det gör man bara en gång. De 100 meterna går fort alltså. Nästa. Fota dig massor med alla på mottagningen och utspringet och så vidare. Alltså då menar jag bara, ta så mycket bilder som möjligt. Men ta liksom bilder med dig och mamma, dig och pappa, dig och mamma och pappa, dig syster, dig bror, dig syskon, dig familjen, dig mormor och morfar, dig gudmor. Alltså så här, du tar liksom med varje liksom gäst, att du tar en bild med den. För att det är mycket roligare och olika konstellationer. Alltså jag har så mycket bilder från studenter och det är helt fantastiskt att kunna komma tillbaka på. Det är verkligen så värdefullt. Jag känner mig som David i PH. Nästa, drick inte innan utspringet. Alltså man, jag känner personligen att, okay, jag kan bara snabbt dra hur jag drack liksom, eller vad jag är alltså. På kampanjfrukosten så drack jag så här, jag kommer inte ihåg, men så här, ett till tre glas, två tre glas bubbel. Och sen så drack jag en vodka grogg. Jag hade med mig en så här liten bubbelflaska. Det finns väl en som, hur fan mycket är det, alltså kanske 300 ml. Alltså det är inte en sån här stor 750, det måste vara 330 eller något sådär. En sån hade jag. Och så hade jag med mig 500 ml vodka. Det var en drycken jag hade på hela studenten. Alltså i alla fall på hela studentdagen liksom. Så jag drack upp hela bubblet. På champagnefrukosten. Och så gjorde jag en grogg med vodka och, alltså typ, vad heter det? Screwdriver. Alltså med apelsinjuice. Typ. Och så var ganska äcklig bara för att komma igång typ. Och sen då var jag ganska glad. Kom till skolan och där var jag såhär pissfull typ och såhär grät och men ändå mådde bra liksom. Sen på frukosten, sen kom alltså de i skolan och tog vår alkohol. När vi kom till skolan. Men de tog inte min vodka utan de tog en alkoholfri, hade med mig en halv liters alkoholfri cider. Så jag fick med mig från frukosten för att sen kunna göra en grogg inför flaket. Den tog de och så tog de en oöppnad Nocco men de tog inte min vodka. Dock så drack jag ingenting i skolan.
Så jag vid lunchen, jag var på en avslutning, någonting, ingenting dracka, jag drack ingenting innan inspringet, ingenting. För att jag vill kunna minnas det, för att jag inte behövde det, för att jag inte hann, för att det är äckligt, för att jag inte ville ramla ut genom mitt utspring, jag vill kunna se bra på alla bilder och så vidare. Sen så hade jag ju bara varit 350 ml lite vodka kvar typ, innan, alltså till flaket. Då drack jag lite av den här sidan, så det är liksom, den var ju så här stor kanske, alltså flaskan, så drack jag så jag fick lite mer plats. Sen så häller jag i all vodka i den sidan, alltså det är perfekt YouTube-content känner jag nu, ta inte efter mig och så vidare. Och sen så gick jag på flaket, allt var fri och fri, vi hade ju öl, men det var ju så här, det var ju jätte, det var typ alkoholfri öl, alltså den kan man inte liksom dricka liksom, eller man kan säga, om man vill bli full liksom. Perfekt, alltså jag är världens förebild, men och sen så bara sänkte jag den, sänkte jag hela en halv liters cider med vodka liksom, alltså cider med alkoholfri. Och sen så njöt jag i en halvtimme, så jag bara flög runt där, alltså min klass pratade om att jag så här låg på golvet större delen av tiden, och för det här flaket körde skitdåligt, alltså den bara bromsade hela tiden och vi hjälpte ramla av, en tjej hjälpte ramla av. Jag baggade runt där i öl typ. Alltså jag hade time up my life. Jag var lite rädd för att det skulle bli så här långtåget, man står bara längs kanten och gör så liksom. Woo. Och därför drack jag ganska mycket liksom. Det var typ lite min rädsla att jag inte ville ha det tråkigt och så här bli kall typ. Men det hade jag inte. Jag tror inte mina kompisar hade det heller. Alltså jag vet inte vad jag vet, men det var jättevarmt. Alltså jag frös inte alls. Det var bara, alltså jag hade en superbra flaket upplevelse. Även fast jag var liksom pretty drunky. Och sen så gick jag av. Då var jag fortfarande pissfull. Alltså ölen torkade in på mig. Så kom min brorsa med moppebilen, hämtade upp mig. Då åkte jag hem. Då var jag fortfarande pissfull. Bara duschade av allting. Och liksom, då var jag dyngrak liksom. Och sen skulle jag sminka om mig och käka lite mat typ. Så jag hade så här smink här uppe bara och lite, alltså läpparna var också lite kaos. Och sen så började folk rulla in till mottagningen. Och då drack jag nog bara typ läsk, och så tog jag någon fireball shot liksom med gästerna. För att det var så här fireball, kom den låten på liksom. Och sen så klockan 22-23, jag vet inte, då kom min klass hit. Och då hade vi slutskivan här hos mig, för vi kunde inte bestämma vilken klubb vi skulle till och allt vad det var. Det var typ ingen slutskiva, vår skolas slutskiva skulle ingen gå på, så vi visste vad vi skulle göra, så alla var här istället typ. Och då började jag dricka igen. Så det var lite hur min alkoholprocess såg ut. Det var, skulle jag säga med det. Ja, drick inte innan utspringet, sup järnet innan flaket. Och just det, ta bort sminket innan flaket. Det tycker jag var en jättebra grej. Alltså jag hade inte sett någon sminket innan, alltså jag tyckte bara att det var så här skönt att få bort allting. Jag hade ju lösa ögonfransar, så då kunde man lägga bort dem så inte de var fula sen liksom, eller förstörda. Och att det är bara skönt att kunna göra så. Alltså att du måste ändå göra om sminket och håret sen efteråt. Alltså jag hade ju lockigt på morgonen och så duschade jag och blev det platt typ på kvällen liksom. Men du kan inte behålla det sminket ändå, så att du kan lika skönt ta bort det då. Behöver göra det sen när du är full, och då ska du sätta bort det och då. Så det är faktiskt ett jävligt bra tips. Och nästa, berätta vad jag hade klädd på laket. Ja, men det sa jag redan, vad bra. Det var mina tips. Alltså jag vet inte mycket tips det var egentligen. Alltså mina overall tips är väl egentligen att fota så jävla mycket och ha det så jävla kul och verkligen så här njut av tiden, för att studenten är det finaste vi har. Och har du studenten framför dig, det kommer vara helt amazing. Har du studenten bakom dig, det var helt amazing, och det kommer komma fler fantastiska stunder. Jag antar att det var allt i den här videon. Hoppas ni tyckte om den, hoppas ni fick lite tips. Skriv gärna om ni har några bra tips eller någonting, så att future studenter kan få några bra tips. Och som sagt, jag vill verkligen inte mena alltså någonting med alkohol i den här videon. Alltså, man behöver inte dricka mycket, man behöver inte dricka allt, man behöver inte, alltså det finns ingen måste göra exakt som du själv vill och som du tror att du själv kommer må bäst av. Det här var det som jag nog ändå mådde bäst. Alltså jag hade nog, ja, för mig var det perfekt i alla fall. Jag hade en helt fantastisk student. Jag ångrar ingenting. Alltså det var verkligen världens bästa dag. Så ja. Jag hoppas om den här videon och att ni har det så bra. Så hörs nästa. Ha det bäst.